Det började som en skakning på nedre däck. Det fyllde väl oss mer med häpnad än med skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken till att fartyget sprungit läck. Man hade sagt oss att detta var världens modernaste osänkbara skepp. Du tog ett fot av barnen, dina smycken och din hatt. Jag tog en tröja, jag tänkte att havet, det är säkert kallt. När vi steg ut ur vår hytt och såg hur vattnet började strömma in, såg jag en tår, eller var det kanske en droppe vatten på din kind. Vi följde pilar som man gav räddningsbåtens plats. Det var på översta däck fast det egentligen var första klass. Vi var ganska många men alla tog ganska lugnt. Det var väl bara en herre från tredje klass som trängde sig lite dumt. Och vi träffade en man som vi hälsat på förut. Han presenterade oss för sin dotter och för sin fru. När vi kom upp på däck sa kaptenen att livbåten inte gick att få i sjön. Det var vid kedjorna till någon hissanordning som någon hade glömt. Vi gick till baren och fick ett gratis glas champagne. Och vi skålade för imperiet och för varann. Nu började skeppet att sjunka snabbare och dess lutning var ganska stor. Många hoppade i vattnet men vi beslöt oss att stanna kvar ombord. Sen lämnar råttorna skeppet för att söka sig mot land. Men vi stod kvar på däcket och höll varann i hand. Vi tänkte havet är allt för stort och kallt och vilt. Och i de båtar som satt i sjön fanns inte plats för en enda till. Sen spelar fartygsorkestern närmare Gud till dig. Ja, det känns lite fånigt men ändå rätt typiskt för just vår tid. Vi har förlorat den allra sista knuttan hopp. Vi går till botten där vi står, men flaggan den går i topp.